En kille skrev mig på Instagram DM för en liten stund sen. Vi var vid Skanör igår och vi träffade på ett gäng grabbar. Fett trevliga boys, jävligt kul var att träffa dem. Tog lite bilder, bara snackade softa lite med dem. Och jag fick Instagram med en kille idag av en av deras polare. Och han sa att min polare diggar dig som fansampe. Han tycker verkligen det du gör är grymt. Men, och han vill jättegärna träffa dig. Men han kunde inte komma. Grejen är att han ligger hemma och har en blödning i foten tydligen. Och det enda han kan göra om dagen är att vara hemma i sitt hus. För att jag antar att han inte får gå typ eller något sånt där. Skitsamma, jag tyckte fett synd om grabben. Hans polare skrev då att du skulle göra hans dag verkligen om du skulle typ kunna träffa upp honom någonstans. Och bara morsa på honom. Och jag känner så här, vi drar hem till han. Och vi ger honom lite dricka, jag med mig lite här. Oh. Så vi ska dra hem till han nu, han heter Adam. Så Adam, vi kom hem till dig nu, jag hoppas du blir glad. Och hans polare har snackat med Adams morsa och allting, att vi kommer, vi filmar allting. Så de vet allting, det är inga konstigheter liksom. Och jag känner så här, jag tycker fett synd om grabben helt ärligt. Så nu drar vi hem till han, surprise han, och hoppas han blir fett glad. Det vore verkligen skitkul, så let's go, nu drar vi. Han har tydligen en inre blödning i foten, Adam då. Jag vet faktiskt inte riktigt vad som menas med det, om jag ska vara helt ärligt. Men det låter inte bra, jag vet inte hur lång tid det tar att läka och så vidare. Ni kanske har bättre koll, det var det han sa i alla fall. Men jag skrev med killen nu, hans polare, han på Instagram. Och jag bara, alltså så här, kommer det gå bra? Han vet ingenting. Han bara, nej, han vet ingenting. Han sitter och kollar fotboll just nu. Så vi ska gå ut och möta grabben nu här. Så det blir skitkul där. All right, då sitter vi då i bilen på väg till Adam, tror han heter så. Det är typ några subs som åker bakom oss i en Volvo här. Får se om de är här bak, kolla här. Igen, nu kör vi förbi. Tjena! Ja, det är sjukt. Vi åkte med bilen bara, och så bara kom det en Volvo och checkade om oss. Och vi bara, vad fan håller han på med? Och så bara åkte de bredvid oss och drog ner rutan. Och sen så bara, nu stannar de här. Okej, vi ska snacka lite med dem. Okej, den här grabben körde på en fågel. Nu har vi stannat här. Vi såg inte det. Var det en stor fågel eller? Ja, typ förra. Här har vi han. Hej. Vi träffades igår du. Ja. Är det bra? Ja, du då? Det är bra. Han vet ingenting eller? Nej, han vet inget. Helt säkert? Yes. Men sitter han och kollar på fotboll med sin familj eller? Ja, med hans mamma och pappa. Oj, så vi kommer komma där. Men då vet de att vi kommer? Ja, ja. Och. I alla fall hans mamma, men jag tror att hans pappa också vet. Okej, okay, hans pappa vet också. Ja. Härligt. Fitt fan, jag är typ nervös. Han bad mig igår att jag skulle typ så skicka en video. Ja, jag gjorde det va? Ja, ja. Så blev han jätteglad, så sa han tack och sånt. King Kong. Nu utanför huset där. Hon kanske säger till honom bara, du ska öppna dörren. Jag fann alla samlade. Boys. Hej. Oj. Tjena nu! Ah. Nej, vad sjukt. Är det bra eller? Ja. Din polare skrev att vi ska komma och överraska dig. Gud vad sjukt. Ja. Ja, är det bara foten? Nej, inte. Nej, den är inte bra. Nej, ja. Det är din polare som fixar det, så... Är du sugen på lite nachos eller? Ja, en. En tack. Jag tar med mig alla mina, men du tar ihop alltså. Nej. Ja, men alltså, de är till dig, alltså vi har skitmånga. Ni kan ju ta till era polare bara. Okej. Det är bara lägga i kylskåp. Straff för England. Straff för England. Straff för England. Det är straff. Ja, det är bra grej. Jag ställer upp de här, ska ni ge till honom. Oj. Herregud. Tack så jättemycket. Får jag ta en bild på er? Ja, men det är klart. Helt rätt. Du svimmar inte va? Okej, vart du överraskad? Ja. Det vart det? Okej, du visste ingenting va? Nej, ingenting. Ambassan skulle lite prata med sin mamma. Ja, han sa det. Okej, så vi ska ta en bild. Ja, ja. Inga problem, ni får det bäst. Hejdå! Ja, nice, det gick ändå bra. Jag är ändå såhär nöjd, det kändes bra liksom. Då har vi gjort det, då har vi klart av det för dagen. Fan, vad kul, vad bra. Han blev fett chockad. Va? Ja, han började skaka lite såhär, det är kul att så här, göra folk av, det är nice som fan. Adens morsa håller på att ge lite käk hemma, det är kyckling och klyftpotatis, viskan och fågel i mitt öra att det var. Så nu ska vi hem, käka det, det är lite kväll nu. Vi startar den här vloggen väldigt sent idag. Vad var det för något? Och så fortsätter vi den här vloggen imorgon. Så nu drar jag en tag den igen, så let's go. Hej, vänta! Vi har träffat lite kings här igen. Och jag känner igen dem, men ni känner igen dem. Tjena. Jag träffade dig igår. Ja. Inte dig. Jo. Han var där. Inte du. Nej, inte mig. Dig träffar jag. Ja. Och de där två, vilka är det? Han är ny, han där bak, han... Han är ny. Han är, det här, han är ny. Han andra är... Du träffade dig igår. Nej. Det gjorde jag inte, king Rud. Och han träffade igår. Jaha. Gick det bra? Du ramlade ju, såg jag.
Är säkert. Han kickar Jesus och allting alltså. Får jag se ditt knä? Oh shit. Men vad fan, alltså. Det där, men alltså kolla. Det där hör till sommaren. Det där, ja exakt. Det där, nu har vi en clickbait. Nej men vad fan, det är sommar alltså, sånt där händer du vet. Hej då boys! Eller, hej då. Ja, de cyklar med. Ja, nu får jag. Hej hej. Får vi se hur det här går. Åh nej, du lär. Kom med. Jag har det. Så det går då? Det går. Det blir... Gympasset. Samma, det går det? Nej men det är en vanlig dag i vardagen, gjort det innan liksom. Ja. Jag känner att du glider. Jag glider. Vi har stannat vid någon så här, vad ska man säga, någon brygga typ här vid vattnet. För en anledning. Det här är den sjukaste solnedgången jag någonsin sett. Alltså helt ärligt, det här är helt sinnes. Det här, wow. kolla på det här. Det är magiskt, det är helt sjukt. Så där. Det där är en fin sol som kommer mot dig. Tänk dig att den där, ger oss tan. Ingen filter behövs, tror du. Nej, eller hur? Jag vet inte om ni ser så mycket nu där, men det är helt sjukt verkligen. Det är helt galet verkligen. Det här är galet. All right, sitter vi och käkar där och vi fick dunder mat. Tack till Adams mamma som gjorde det här. Det är helt sjukt, de har grillat också. Det här är så... Det är jävligt nice. Men, wow! Vad grillar de på? Wow! Vi behöver inte snacka om det. Vad har du för specialer, Julle? Det är någon... Det är Majoraya. Majoraya och Bilines. Alltså, jag kan inte snacka. Chilenes. Berätta om allting, nu fattar ingen. Det är Majoraya. Jag kan inte prata. Jag måste kolla. Majoraya och chili bearnaise. Så blandar du det? Och så blandar man det. Och så tar man en fet kycklingbit och bara... Ja, fan gott. Hur som helst ska vi käka nu och må bra. Och det är VM fortfarande och det är England, Colombia. Och vinnarna möter Sverige, så det här är väldigt intressant. Det är övertid, så 1-1, de har spelat i 109 minuter nu. Så ja, vi har matchen på där bakom ni ser. Så jag sitter och kollar samtidigt som vi käkar. Yo. Jag bor i den här helgdogtröjan. Jag är på med den är skön som fan. Alltså jag är typ fortfarande lika sjuk. Nej, fast jag mår typ bättre. Det är bara lite hosta. Men jag mår typ ändå jävligt bra. Klockan är fett mycket, klockan är 00:30 på dagen. Vi var uppe jävligt sent igår på grund av den här grabben. Och han där bak. Ni skrek och var jobbiga, du rapa. Åh fy fan, är det ost och smör? Det var dull i slutet. Ja. Ja. Jag vet inte vad som hände. Men var det som spelade lille katt klockan 04? Jag måste äta någonting, så det är typ frukost nu, typ bara någon macka. Vänta, jag rostade två mackor här. De är inte klara, vi rostar dem lite till. Så jag ska käka två mackor och typ en proteinbar. För att få i mig lite protein, lite carbs och bam. Det är fett varmt ute. Jag vet om ni kan se där. Nej, fan vi går ut. Alltså man måste ju... Jag känner så här, ni kan ju ringa mig när ni ser ett moln på himlen. Var ser du ett moln på himlen? Nej, jag ser ingenting. Det är helt blått. Nej, det är helt galet. Det är helt sjukt. Få en like av mig. Nu ska ni likea videon bara på grund av det. Det är helt sjukt. Det är fett fint väder. Det är varmt också. Det är 25-27 grader varmt. Så vi ska till stranden nu. Och bara ligga och dega hela dagen. Bara lyssna på musik softa. Åh! Oh my god. Äckel peckel. Sen ska vi springa på åken och skrika. Vadå? Dubai. Julle. Ja. Vi ska göra en rolig grej. Ja. Kom. När det är roliga grejer, då tar jag alltid med dig. Okej, kom nu. Du. Det här kommer bli kul. Det här kommer det vara kul. Det är så här. 18 plus. Vi har vuxen saft och vi har... vanlig saft. Vad heter det? 15-årig saft. Och det är blandat här i. Samuel, du tar där. Det är blandat här i. Du suger upp där. Perfekt allting. Julie ställer sig på den där runda grejen. Vad fint väder det var idag. Ställer på den där runda grejen där. Ställer på mållinjen där. Var lite närmare. Det känns som att jag ska bli avrättad, helt ärligt. Öppna munnen. Mer kan du. Nu fick du en liten dusch. Fy fan, vad som vodka. Är vodka ögat. Är båda ögat. Är det svider? Joppe, öva. Men du, jag kan blurra ut på YouTube om du vill, alltså sen nu. Men är det många som har ringt? Men det är så strål, inte så att det är värsta grejer. Jag fattar vilka som... Alltså jag har ju lagt till alla mina kompisar typ, så jag ser vilka som ringer. Ja. Men jag alltså videon har, alltså dock, ja, det är synd för den här videon, gissa hur mycket views den fick på 40 minuter. 10k. Jävlar, det är fan. Så tyvärr är det många som har sett det. Ja, jävlar. Ja. Massa sms, är det Joppe? Nej, du ska ju vara svåra liksom inte på det. Blocka bara numret egentligen. Ja, men jag vet, jag har blockat det. Men jag blurrar ut här på YouTube då. Så typ, de som har det nu, det är bara blocka deras nummer typ egentligen. All right, så det som hände var att jag var i duschen. Sen kom jag ut i duschen och ser att Joppa ringt mig. Och jag visste direkt vad det var. Jag ringde han i min senaste video. Och jag har inte lagt till hans nummer i min nya telefon. För jag har typ inte gjort det med någon. Joppa ringde mig och jag visste direkt vad det var. Tydligen så såg man hans nummer skit lite.
I senaste videon då, när jag la en hamburgare över, när jag ringde han. Ni kan kolla videon om ni vill. Man såg hans nummer där tydligen. Och det började smsa och ringa massa folk till han nu. Alltså videon har varit uppe i 50 minuter. Jag såg ingenting när jag redigerade. Klockan var typ 1:30 på natten, så jag var väl lite borta kanske. Men sen nu när jag satt och kollade och folk kommenterade, jag bara nej, men de bullshitter liksom. Men tydligen var det på riktigt. Det suger, men det finns en blur-funktion på YouTube, så jag ska använda den. Så tror jag att det är lugnt. Men jag återkommer, ska visa er. Hey Daniel, de har tagit ditt jävla hus där uppe, kolla. Lyssna. De har tagit ditt fucking hus. De har tagit mitt jobb alltså. Vad gör du nu då? Jag jobbar inte förrän imorgon, så de har ju mina pass. I alla fall, vi är på stranden idag igen. Eller vi var inte där igår faktiskt, nu tänker efter. Tjena. Det är fint väder idag, dock så blåser det lite. Men det är väl för att det är kusten här, känner jag. Fin jävla sand som vanligt alltså, det här är nice. Det är så lätt att gå i med... Nej, fast det här, nu är det lite senare grejer här, men... Längre fram där det är King Kong. Och nu är det betydligt mycket mer folk än när vi var senast, eller hur? Oh ja. Det där som hände med Joppe och videon, jag skulle visa er. Men det gick inte att visa, för efter man hade blurrat så var man tvungen att vänta typ en halvtimme innan det var klart liksom. Så jag kan visa er när jag kommer hem hur jag blurrade ut det där med Joppes nummer. För ja, det ringer massa folk där och det är fan... Förlåt Joppe, det var fan inte meningen alltså. Nu ska vi bara hitta något nice place att lägga oss. Sen ska vi bada, eller hur? Eller? Ska bada? I Skåne. Fanke, vad gör du? Vad gör Fanke? Vad gör? Nu ska vi gå och bada i alla fall. Jag är med min GoPro. Jag har faktiskt aldrig badat här. Hon säger att det inte är klart vatten här. Men då säger jag, kom till Stockholm så får du se det här. Det här är västkusten. Okay. Det är den. Det här är grejen. With you. Tjena, vi träffar lite Kings här som bara kom fram här. Tjena. Tjena. Oh, jävla, vad gör du för något? Dulle ska vara nere. Ska jag lägga en julring? Ja. Blah walk. When I'm with you, I am able to keep pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance with you. I didn't know what I had till I knew what was missing. And everything that I dread, well, I built a resistance. Jag bara står här och chillar och så ser jag fucking Julian, vad gör du? Jag lever livet. Alltså du är så jävla maskin. Du är så jävla maskin. Alltså, jag har lite ont i händer för jag kommer inte loss. Men jag får såhär lite panik, fast det klaustrofobi, eller fan det kallas. Det står Sampe V2 där. Och vet har de tvärtat. Och vet har de gjort sådär. Ej, vad maxat. Är det byggor där? Ej, har du gjort det? Ja. Kingen. Du med dig? Michal. Nej. Michal. Du har gjort en jävla kung alltså. Lade du bilen också här? Kolla. Bilen. Jävlar. Kings är ni. Nu är grejen så här, vi ska då käka och vi älskar ju burgare, vi alla älskar burgare. Och den här kingen som jag träffade igår, tjena. Hans morsa har en restaurang här vid Skanörshamn. De säljer burgare där, så fett jävla schysst, de ska bjuda alla oss på burgare. Så fan vad schysst, jävligt nice, nu är vi dit. Och du säger att det är goda burgare eller? Ja, lite good times. Det är lite good times också. Ja, men visst person brukar jag. Vi drar dit och kollar vad burgarna har erbjudit liksom. Jag har ju käkat några i mina dagar liksom. Så, vi är framme, Lindas fingermat. Fan vad mysigt ställe. Och jag ser folk sitter och käkar burgare. Det här ska fan bli gott alltså. Jag är fan hungrig. Jag bara käkar frukost idag. Ja. Har du ens käkat något? Jag har köpt en grekisk sallad. Nej, ja, men det räknas jag inte. Jag käkar sko. Det räknas inte. Du käkar sko. Nu inväntar vi maten. Vi har fått en nummerlapp här. Och det här känns riktigt nice. Alltså Skåne hittills. Vi har haft så jävla kul här. När jag tänker efter. Ja. Det här är tredje dagen och fan Skåne är nice. Och sen är det typ någon hästvecka eller vad det är typ. Hästvecka. Ja, på lördagen börjar den. Så vi snackade med några kings här precis att man skulle dra någonstans här. Så det, ja, det är skitkul. Mysigt här som fan som ni ser. Inte ett moln på himlen fortfarande. Där borta i Danmark är det typ det, men det behöver inte. Wow! I am able to keep pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance with you. All right, då har vi fått vår mat och så här ser det ut. Wow! Wow! Ja, det är... Oj. Det måste jag bara säga. Det är pulled pork. Ja. Det är sjukt. Det är liksom, vin några timmar. Ja, vin? De har kokat det i vin några timmar. Fan, kanske vi blir drunk. Nej, jag ska bara. Nej, men helt ärligt. Det ser jävligt gott ut. Jag ska testa. Så Daniel, take the camera. Nu ska jag testa här. Får vi se om det är någonting att hänga i granen. Den är tydligen lite spicy den här. Picklad rödlök också, det gillar vi. Där har vi den. Ja, den var från fan. Den var det. Jag har faktiskt aldrig käkat den börja med... Känner man typ smaken? Lite faktiskt, helt ärligt. Man känner det. Vadå för någonting?
inte så här vin, men alltså man känner att den har så här legat någonting. Men jag känner det. Jag känner det. Hugger in. Ja, fett gott. Vill du bara hugger in. Ja, det är bara, låt mig. Okej, en grabb kommer fram till mig och säger: här får du en ICOS, för jag såg att du inte hade det i senaste vloggen liksom. Och så känner jag på osten så här, och jag känner direkt att det här är inte ICOS. Det här är en vanlig dålig cheddar. Och han bara, ni lovar det ICA. Och jag bara, lovar att ICA. För är du ljuger, jag ser det på dig, jag kan känna det också. Att det här är inte ICOS. Man känner själv ju det. Det är inte ICOS. Och han skämde och sa, okej, förlåt, det är inte ICOS. Försök inte lura mig, om du vill ge mig ost, då ger ni mig ICOS. För det här, vet du vad jag menar med det här? Donerar. Ja, bra. Till de som bor där nere. Okej, nu ska jag köra upp här. Vi får se hur det går. Tack som fan. Nej, lugnt. Kingen. Hej! God morgon allihopa. Nu är vi i Emporia kanske. Jag vet inte. Vi drog hem från stranden för en stund sen. Jag la mig och typ tog halvt en powernap, jag vet inte. Jag sov lite kanske, jag var fett trött i alla fall. Jag vet inte, vad gjorde du för något? Jag redigerade lite bilder, sen så duschade jag typ. Okej, nice. Och du? Ja, jag tog en dusch, redigerade lite i Premiere, bara lekte lite. Ja, jag vet inte vad de här två herrarna gjorde här, men de gjorde gamla väl bort typ 30 miljarder. Nu är vi inne då, helt enkelt, så vi ska... Eller har du varit där? Jag har varit här typ 3 gånger, tror jag. Jävlar, jag har aldrig varit här. Ja, så jag har varit här innan. Men Kingling, King Kong, vad tjingtjong, bling bling, vad händer, vad händer? Det stänger om en timme, va? Mindre? Ja, det stänger om 35 minuter. Så vi ska bara gå en snabb runda, kolla vad som händer. King Kong, visste du att Jula blir skåning? Nej, men alltså varken åker i landet och får dialekt, alltså efter typ så här, 2 dagar tar jag, så får jag skånska. Det är konstigt, men ja, vad ska man säga? Jag köpte i alla fall ett par jeans, så det var mitt köp här. Och nu, han var inne typ så här 20 minuter, sen så stängde, vad heter det, alla butiker. Så vi skulle gå högst upp där och ta lite bilder och grejer där utomhus, men man fick inte vara där heller. De stängde också, vilket man hoppade. Tacos, vi ska käka tacos. Sorry, din vlogg. Det du sa innan, vi kommer att klippa bort det du sa. Vad? När du sa att vi ska käka tacos på ett speciellt sätt. Eller var det Dulle som sa det? Jag har inte sagt det. Vad snackar du om, Daniel? Du sa det nyss! Nej, vi sa inte det. Vad snackar du om? Julia gick bredvid. Alltså, jag kommer kolla på det och sen... Ja. Alla kommer kommentera bara, Daniel är dum i huvudet. Och du såg vad du fick för kommentarer förut idag. Du sa det nyss. Ja, ingen vill ha dig i bilen så du ser det. Ey, och käften, du fucking... Kolla vilken luffar, han går ut med flip-flop. Nocco bröd, du har haft dem 4 dagar i rad, den här tröjan, du har 2 tröjor, typ en byxa. Är det dina skor eller? Right, sitter vi och käkar och alla sitter utan tröja förutom han. Vi käkar tacos och så jävla god mat. Det här är, eller jag har inte käkat det, men det, jag vet att det kommer vara gott. Det här är, Vad är du istället då? Vad sa du? Vad är du istället för att käka? Absolut inte gamla med... alltså jag vann så jävla mycket i bilen. Jag blev lite speltors. Men jag cashar ut nu, alltså jag är King Kong, jag cashar ut. Julle cashar aldrig ut. Samuel cashar i alla fall ut, så han cashar ut 2, var det? 2000 någonting. 2400. Vet vi, jag kanske utställer det. Jag kanske ut glädje till ju. Det jag tänker, man har ju kul när man spelar. Så även om man förlorar pengar, då har man haft kul. För, alltså jag tycker det är kul. Dock, man ska inte lägga in för mycket. Absolut inte. Nu ska vi käka och gamla lite samtidigt. Så det här kan bli fett nice. Så tjena. All right. Det där med Joppe och det. Jag försökte blöra ut det i videon, men det gick typ inte. Jag blörde ut, men det hände ingenting. Vi ska ringa Joppe och kolla vad som händer. Välkommen till röstbrevlådan. Tala in. Joppe har sänkt av sin telefon. Han skrev till mig för typ flera timmar sedan, när vi varit uppe i typ en timme, att det är folk som ringer varje minut och smsar. Nu har de varit uppe i typ, vad är det, typ 9 timmar. Nej, Samuel, kolla. En jävla kone. En jävla kone. Åh, det där är många cheddar. Och smälta ost. Nej. Vi är runt uppe i 9 timmar nu, tror jag. Den har 60 000 visningar. 60 000 personer är ganska mycket. Och folk kommenterar i kommentarsfältet bara, Joppes nummer där. Det här är Joppes nummer och grejer. Och jag känner så här, det är för sent att hålla på liksom gömma det. Så jag, alltså, Joppe fixar nytt nummer. Jag vet inte vad det kostar, men jag får fan fixa det åt honom på något sätt. Fan, jag tycker synd om han. Förlåt. Alla polare jag känner, jag måste lägga in allas nummer. Så det inte blir så där med filmer och så här ringer någon. Man har ju alltid högtalare på när man ringer så här när man filmar liksom. Sorry Joppe om du kollar på videon, verkligen förlåt. Vi ska ses och grilla när vi kommer hem. Och jag ska bjuda dig på de perfektaste början någonsin på en Weber. Jag sitter även och läser igenom en massa kommentarer på videon. Jag tror 90% av kommentarerna jag har på videon är dåligt. Ja, skitdåligt. Och jag förstår ju det, alltså helt ärligt. Jag grillade på en landman, det är inte okej, verkligen. Det var en grabb som skrev, det här med landman och Weber, det är så jävla cringe. Alltså, jag skrev till dig, då har du ett och annat att lära dig. Alltså, om man tycker det är cringe...
Ja, alltså du vet inte riktigt vad du har sett och missat liksom. För det är en stor skillnad kan jag säga dig. Nej men helt ärligt nu, jag gillar på en landman. Jag likades Joppes nummer i videon. Fan, det där var inte bra alls. Det där var ingen bra video, fan. Om ni missade den videon kan jag länka den här under. Kan ni bara gå in och kolla på min senaste video för där ser ni allting. Ja, och nu ser Joppes nummer där. Men det jag tänkte säga, det är 90% av alla kommentarer. Eller typ mer, 95%. Det är bara skit, alltså det är bara så här. Hat. Det är bara typ börja spela lite mer kärlek. Ja, kolla här. Weberkingen har kommenterat. Alltså det är vissa skrev såhär, Samuel det är okej, du en gång är okej och sådär. Men fan, alla andra säger bara fuck you, fan sviker och unsub dislike. Alltså videon har fan mycket dislikes, jag brukar inte få typ mer än typ så här, typ 30 dislikes kanske, typ något sådär. Ja, det här alltså, det här är inte okej alltså. Och jag ber om ursäkt den en gång, och jag ska gott göra det, jag skrev på Snapchat nu precis. Jag ska gott göra det på något sätt, jag har en idé och jag säger inte vad det är. Men jag tror ni kommer gilla det, jag kommer gilla det. Jag och Joppe kommer verkligen digga det. Ni kan kommentera i kommentarsfältet om ni tror vad det är, så kan ni såhär, kanske jag kan såhär like en kommentar som har rätt, ingen aning, eller något sånt där. Men fan alltså, förlåt för förra videon, verkligen förlåt. Det ska aldrig ske igen, det ska aldrig ske igen. Ja, nu kan inte vi grilla här resten av veckan. Om vi inte åker till någon gille. Ja, vi får åka till, om det är någon som bor i Skåne, runt Vällinge, ja, och har en Weber och vill grilla, skriv till oss, skriver du dit och grilla. Fadern, jag läste den, vi kan inte grilla på din grilla. Jag vet, det är illa. Alltså, vet du, du vet, 95% av alla kommentarer jag läste igenom, det är bara hat. Det är bara hat om att jag grillar. Jag ber om ursäkt allihopa. Det ska bli ännu, jag tjatar som fan på mina föräldrar att vi ska kasta landman och köpa Weber. Mm. Jag hoppas att vi har en Weber snart. Ja, men det, vi borde ju lösa det. Alltså, ja. Nu ska jag i alla fall dra bada. Wow. Så börja! Det där såg ut att göra jävligt ont. Men jag kanske hade fel, var det skönt? Nej, det visste inte jag. Gjorde det? Du ska göra en backflip nu. Jag har gjort en backflip hela mitt liv. Det kan gå till helvete. Hur fan gör man? Det var sämre än i Höllviken. Åh, oh, varmt det var. Tjena, nu är vi hemma i alla fall och vi har badat, det var en stund sedan. Vi har hunnit komma hem och typ softat, gamlat lite, eller? Ja. Gamlat lite. Speltors.se. Nej, men helt ärligt, Daniel sitter och spelar lite zombie. Fitt! Oj, det kan jag. Oh, shit. Jag tänkte börja så här med att ha, ja, typ så här, svara på några frågor sitter varje vlogg. Och jag har fett många som så här uppskattade det. Så jag tänkte så här, men Daniel, kan du Nej, men fett många tyckte det var lätt nice liksom att köra en Q&A i slutet. Så inte en hel Q&A, men typ så här, typ några frågor i slutet av varje vlogg liksom. Så jag fick en fett bra fråga på Instagram faktiskt. Så, och frågan löd så här: hur det går med mitt körkort? För jag har fyllt 18, jag fyllde 18 i mars. Och blir någon körkort liksom. Och svaret på det är väl typ, det går väl helt okej nu faktiskt. Jag övningskörde inte någonting alls första typ 1-2 månaderna när jag fyllde, tror jag. I förra sommaren så körde jag lite grann, för jag körde ett samarbete med Hög. Så då var det ju liksom att jag automatiskt övningskörde. Men sen övningskörde inte jag först typ så kanske maj, tror jag, nu. Så körde jag några gånger där med farsan då. Och sen var det massor med skolan, det var Dreamhack, det var Summerburst och bla bla bla. Så jag övningskörde inte mycket. Men sen nu, eller typ lite innan Summerburst och det, då har jag typ ändå övningskört okej mycket. Så jag försöker köra med farsan typ så här varannan dag, eller typ i alla fall några gånger i veckan liksom. Så jag vet fan, det går väl helt okej, jag blir bättre och bättre. Och målet är att jag ska ta körkortet typ, ja men i början av hösten, i slutet av sommaren eller i början av hösten. För jag, alltså, jag vill försöka finna rutin och övningsköra typ varje dag eller varannan dag. Det är väldigt svårt, jag gymmar ju, jag YouTube, jag streamar. Och man ska hinna med massor liksom. Övningskör, man är ute och kör en, två timmar liksom. Men ja. Så körkortet går helt okej. Rolig fråga faktiskt. Och sen vet jag faktiskt inte, det var massa andra frågor, men jag har inte någon mobil på mig. Ni får ställa en fråga till mig boys. Vad spelar du förutom Fortnite? Fan tråkigt. Ja, det var skittråkigt. Vad ska jag med i sommar? Vad ska jag med i sommar? Kom igen. Det var en bra fråga, Julie. Tack. Jag är i Skåne nu. Jag kommer hem på måndag. Och jag vet inte. Vi skulle ha dragit till Rådos. Ja, alltså alla vi här. Och sen, är inte du Adam, tror jag inte. Nej. Osäkert. Men vi andra skulle dragit till Rådos med några andra polare som är där just nu faktiskt. Sista sekunden så typ ångrade några av oss, alltså vi som är här typ, att vi, alltså jag vet inte riktigt, det är inte min grej alltså att festa, alltså det är en festresa då. Och det är, alltså som jag sa innan liksom, det är inte min grej att liksom festa och kröka varje dag. Och det är det man gör under en festresa. Man mår skit, alla mina polare som varit på festresa och folk jag känner liksom, de blir sjuka andra eller tredje dagen. Och liksom, den som kommer hem frisk från en festresa, den har gjort någonting fel. Oh, alltså man gör inte det. Och jag är sjuk hela tiden och jag känner såhär, jag vill inte bli sjuk. Jag vill inte losa gains liksom och sen bli sjuk och bara må skit. Och liksom så här. Jag tycker det verkar lite lökigt typ. Jag vet inte, jag och Daniel, vi snackade om att typ dra på en till resa i höst eller? Ja, alltså någonting i höst när det blir lite kallare i Sverige är nice. Typ oh. Såhär,
snackade ju om typ Kroatien innan. Typ Split och grejer, men det är typ nice. Eller bara någonstans i Spanien, typ Mallorca. Ja, det... vi hörde att Mallis var fett nice. Ni kan gärna kommentera så här. Ställen man kan resa till som är hyfsat så här varmt, typ så här, runt 25 grader typ i höst, så... Gärna typ fest också, ifall det är 18 plus här. Inte så här krök, alltså som Rådås. Men att det går att festa ifall man vill... Ja, det ska, alltså man ska kunna festa kanske typ, alltså en, två gånger under resan. Men inte så här fest varje dag, förstår jag menar. Alltså Mallorca är bra, Mallis är fett bra liksom. Så jag funderar på någon resa i höst. Men under sommaren då, vi är i Skåne nu. Vi funderar på att till Göteborg, vi hänger mycket i Göteborg, vi har många vänner där. Och jag tycker det är en fett rolig stad. Det kanske kan bli en Göteborgresa under sommarlovet, det tror jag. Det är många som har sagt till oss att kom till Göteborg, vi vill dra till Göteborg, jag vill dra till Göteborg. Så här, många Stockholmsbor också. Så det blir nog en Göteborgresa, tror jag, i sommar. Men det får vi se helt enkelt. Så jag har inte så mycket planer. Ska vi vara helt ärlig så diggar jag faktiskt att vara hemma mycket under sommaren. Jag vet att det, många gillar att resa och runt under hela sommarlovet. Men jag vet inte fan, det är kul att resa. Jag tycker det är skitkul att resa. Men att komma hem sen, det är så jävla skönt. Jag tycker det är riktigt nice att landa liksom. Kan ni inte be dem typ kommentera? Typ såhär, alltså nice grej vi kan göra de sista dagarna. I Skåne? Mm. Jag har bett om mycket tips och tricks i Skåne. Vad man kan göra. Om man har någon riktigt nice idé liksom. Alltså, har någon så här riktigt så här content idé, då kan ni skriva det. Men jag har fått otroligt, otroligt mycket insta DM senaste dagarna. Senaste veckan typ. Allt om grill till vad man kan göra i Skåne och i livet. Alltså det är helt galet. Och fan vad mycket folk vi har träffat i Skåne som kommer fram. Ja, jävlar, stranden alltså. Ja, stranden, alltså det är mer än i Stockholm. Jag skojar inte nu, det är helt sjukt. Så det är galet alltså. Så verkligen tack till alla som kommer fram och frågar om en bild eller bara vi snackar. Det är skitkul verkligen. Var inte blyga för det, för jag kommer aldrig säga nej. Men nu har jag babblat på som fan. Ni får fett bra. Glöm inte att lämna like på videon, digga videon. Prenumerera på kanalen ny. Och glöm inte att följa på Instagram. Jag tycker vi ska pusha mot 100k followers på Instagram den här sommaren. Det borde vi kunna slå. Så alla gå in och lämna follow, så jag tror fan vi kan nå det. Men annars får ni ha fett bra, så jag syns i nästa video. Peace out.